Chegou a 33, vad säger den? Ni ser grafen där. Figuren visar grafen till funktionen y lika med f av x. Den röda, inte den blåa. Vi pratar om den rätta linjen är tangent till kurvan. Okej, okay? Bestäm f av 3. Ska vi titta på a där. F av 3. Där vi 2, 3. Så tittar jag där. Har jag 2, 3, 4. Det är lika med 4. Okej. B. Jag tittade på den röda grafen. Inte den blåa. Okay. Bestäm kurvens slutning då x är lika med 3. Så betyder f' 3. Så f' 3, den här kurvan då. Punkten menade jag. Så jag kan använda den här tangenten. Så om jag tar den punkten och den punkten. Eller den punkten och den punkten. Så ser jag att det är. Så ser det kanske. Jag behöver inte ens räkna. Då får jag negativ 1. Alltså jag går ner och sen höger. Det här är negativ 1. Därför jag ska gå ner. Och sen en till höger. Så blir det negativ 1. Okej. Okay. C. Säger C. Bestäm f' av 3. Ja, men det är exakt samma. Det är negativ 1. Okej, okay. Nu är det D ska vi ha. F' av A är lika med 0. Så f' av A är lika med 0. Det vill säga f' A, inte A. Förlåt. F' A är lika med 0. Bestäm A. Det vill säga, vi ska titta på den här punkten när lutningen är 0. Alltså lutningen är 0. Så har vi VA då. Och det är x på den. Så 3, 4, 5. Så A är lika med